Sådär, välkommen tillbaka till nästa sändning ifrån trav.se. Lite nya grejer idag, ett nytt ansikte och annars är allt som vanligt. Jens har fått ledigt idag och med oss istället har jag som vanligt Manfred Kovestam. Men även vår kollega från 1X2.se, Andreas Nord, som vi har lurat in i travvärlden lite vid sidan av sådär. Och han är med idag lite i egenskap av vara med och lära, eller vad ska man säga? Ja, men det får man väl ändå säga. Jag har ju gått här i bakgrunden i ett och ett halvt år och redigerar ju faktiskt podden, så jag är ju en trogen lyssnare och tittare får man ju ändå poängtera och har väl lärt mig mycket av er under de här nästan 2 åren då, så att få sätta mina kunskaper lite på proven, men jag ser mig själv fortfarande som i allra högsta grad en lärling här, så att se och lära och ställa frågor. Vi har ju varit inne på det ett par gånger tidigare här när vi har spelat in att syftet med podden är ju att delge våra tankar och idéer och sådär, och för att man ska kunna liksom få bästa förutsättningar för att knåpa ihop sitt V75-system under lördagen. Och då tänkte vi att det kan ju vara bra att ha med någon som kanske inte är fullt så insatt, som kanske ställer de där frågorna som andra som tittar, som inte heller är sådana travnördar. Vissa saker som kanske är självklara för oss kanske inte är det för alla och så vidare. Så att det ska bli intressant att testa på. Det som är speciellt denna vecka är ju att det är Boden och att det är 34 miljoner i jackpot. Plus att vi har en viss Francesco Sett som kommer ut i sista avdelningen och blir väl megalampa. Vi ska säga det också att är det så att man inte orkar knoppa upp ett eget system, så har vi ett andelssystem. Vi har 3 andelssystem denna vecka faktiskt. Manfred har sitt vanliga trav.se 200 och sitt trav.se jackpot. Det är 200 kronors andelar och 500 kronors andelar, och sen har jag lagt upp ett 100 kronors system. Ni hittar alla system på hemsidan via den här länken, och gå in där och spana spel så hittar ni alla andelsspel där. Och gå gärna in och bli medlemmar också på Facebook, trav.se och Sverige Spelar. Kan ju vara kul och en liten anekdot om ditt system, Per, att det ska vi faktiskt bygga live på lördag inne på 1X2.se stream, där vi har börjat implementera lite mer trav i sändningen nu när sommaren står och knackar på den i allra högsta grad och alla fina travlopp. Så är ni intresserade av det så kan ni gå in på twitch.tv/1X2SE. Lägger väl länk i rutan här. Så från och med 12 kör vi på lördagar. Snacka lite stryktips och trav och hockey och sånt så fort det är aktuellt. Ja, är ni redo, grabbar? Jajamän. Vi kör. Då kör vi. Vi kastar oss in i första avdelningen. Och här har vi en favorit i nummer 2, Global Dash, och Mats E. Ljuse. Ja, precis. Och det är ju Wejersten tränat och allting sånt här. Och så ett spetsläge, smaskigt sådant. Så att det är klart att den kommer att bli ganska stor favorit på det. Den har faktiskt vunnit 6 av sina av 8 gånger när den har gått i ledningen, och bara det att den har kommit till spets 8 gånger av sina 15 starter, det talar ju för att den är startsnabb då, för den har ju trots allt haft lite bakspår också. Så att, nej, det är väl en vettig favorit, men grejen här är ju att den är helt ny i klassen, bara några 38 000 över klassgränsen här, så att den är, och det brukar vara lite tufft att gå upp i brons. Det är klart att då, kort distans och springa i spets, då kanske det inte spelar så stor roll, och det är inte den tuffaste bronsdivisionen heller vi har sett under våren här. Så att, det är klart att den absolut kan rinna undan, men i nuläget är den sträckad på 47% och liksom så hög segerchans tycker vi väl inte att den har. Så att, det är väl ändå läge att gardera här, även om spetschansen och segerchansen är ganska god. Vi har ju
lite fler Vejerstenshästar med i loppet. Jag gillar ju 5 Mölby Joker. Ja, precis. Det är ju en häst som såg ut att gå mot, eller ja, som tillhörde egentligen kulltopparna som treåring där då för sin tidigare tränare Robert Berg där då. Och ja, sen så gick den till Vejersten då som fyraåring. Och visst, då var han också med mot ganska så tuffa lopp en del där under sommaren. Och ja, tycker väl att den är rätt så bra för klassen. Nu kommer den ju dock från en strykning. Det var i och för sig ett dåligt spår, så man vet ju inte om det var, om man tittade lite extra om den var röd i halsen eller inte så där. Det är ju ett kanonläge och Vejersten kör den själv. Jag tycker att den absolut ska kunna vinna loppet från både dödens eller om den hittar ner i en vettig rygg här då. Den var ju faktiskt väldigt fin i årsdebuten där på ett dagens dubbellopp som den vann. Men du hade en liten fråga här, Andreas. Du hade hittat någon liten favorit här. Ja, jag har försökt och såklart bidra lite här till poddens fantastiska drag som ni så många gånger har. Men jag tänkte, jag gör mina efterforskningar och blev lite nyfiken här när jag såg sträckningen. Bara 5% på nummer 4, Joyce T, så här med Mika Fors. Ja, jag pratade ju lite med dig om den här innan, Manfred, och försökte få in dig lite på banan att den här ska man väl nästan ha med till 5%. Jag är ju van att gå mot tuffa tävlingar, får vi säga, mot kulltoppar och barfota runt nu här på lördag, hemmabana. Oh, absolut, det är väl intressant. Och så har vi det här med fördel ston nu i den här bronsdivisionen, och då får de ju tjänat mer än 900 000, de får till och med tjänat upp till 1,7 miljoner. Och då kan man väl tycka att den här egentligen står lite hårt inne, för att den hade ju fått tjäna betydligt över miljonen här. Men så trots att hon har mest pengar i loppet så är hon ju inte långt, så långt över klassgränsen som man kanske hade velat ha dem då, som vi har sett på slutet. Och ska väl tillägga så att när hon har tävlat mot kulltopparna och lyckats vinna sina lopp då, hon har ju trots allt bara vunnit 3 av sina 24 lopp, och då har det varit som treåring, va, och mot treåriga ston då. Så att det blir mycket tuffare att gå upp mot de här lite hårdare hingstarna och valackerna här. Men givet att det är en rolig hemmahäst, jag tror inte så mycket på henne. Jag tror helt enkelt att det blir lite för tufft. Men vad garderar vi med då? 5 kom vi fram till. Ja, 5 i första hand tycker jag är jätteintressant på den 10%. Och 6, I'll find my way home, tyckte jag gjorde jättebra lopp sist. Det var jättesvårt att ta något, för det blev, och Ulf Olsson poängterade det efter loppet också, att han blev lite hindrad, att det gick ut i halvspår lite framför när han skulle gå på. Fick ta upp lite grann. Och tappa någon halv längd där, och sen så gick de på igen, och då hade det gått lite för långsamt på kort distans, och det gick inte att ta något på så bra häst som rann undan på Gävle där, Felicia sett från utvändigt där. Det gick ju inte att ta några längder på henne, och hon såg vi hur bra hon var igen förra veckan här, så att jag ville spika. Ja, precis. Jo, men hade ju den första häst där på, när den vann där på Gävle, och borde väl ha gått lite hårdare på henne gången efter när hon var så fin, och nu hon var ju ruggigt bra. Men det säger ju lite om att hon var så bra och den här gick bra bakom. Ja, säger ju att den här borde hävda sig bra här. Man säger så. Vad tycker du, Manfred, här om Marlon Boko då? Ulf Olsson upp. Ja, precis. Vejerstens tredje häst får vi väl säga då. Och den snackade vi lite om förra veckan också där på Östersund. Och då var den ju ganska ospelad, om man säger så. Ändå i ett läge där man testade barfota runt om första gången, bike första gången. Det föll ju väldigt väl ut. Och det var ju, då mötte han ju också då Felicia Sett, får man ju säga, och gick jättebra som tvåa bakom henne. Så att
Nu är ju inte hon med den här veckan, så att då kanske den här kan vara först nu. Och jag tycker 5% är ju jättelågt. Det är ju inget kuskminus mot sist heller. Per Linderoth mot Ulf Olsson är väl ganska jämnt så att säga. Och framförallt att han fungerade så bra på barfota runt om och den amerikanska vagnen är ju jätteintressant att man får den effekten igen då utan att det kanske lyser rött. Och ska man säga något om Wäjersten så är det ju det att han har ju faktiskt haft den där tanken om att det här med barfota runt om eller stora förändringar, att det kan ha mer effekt andra gången än första gången om man säger så. För att första gången kanske de känner lite på det och bara oj vad var det här liksom. Nu är det ingen jättestor förändring på den här på det med barfota för att han har gått väldigt många starter med barfota bak och lätta framskor så att ingen jättestor förändring till barfota runt om men ändå något att tänka på att han har sagt att han tycker att han får den grejen på många av sina hästar att han får till och med ännu mer effekt andra gången om man säger så på stora ändringar. Nej, vi sträckar 11 Marlon Buco, men du vet Andreas att man får sträcka hästar som, det är inte bara de till 5% utan Jaha, jag trodde det var de här singelsträckorna man började där liksom, och så Nej. gick man upp. Alltså. Men en fråga här då. Jag kommer ju egentligen från en bakgrund av mycket mer stryktips och Europatips och den typen av kuponger. Och man tänker ju väldigt mycket många gånger då på hur man ska balansera kupongen. Vi har ju den här lilla monstret i sista avdelningen som kommer bli svårbräckt och den kommer ju bli väldigt, väldigt högt sträckad där, Francesco sett. När du bygger systemet här, Manfred, då 47% på Global Dash, är det liksom alltid någonting du garderar upp här? Eller försöker du alltid komplettera, och försöker du komplettera då med en tuffare spik då? Eller finns det ett scenario där du tycker att det är okej att ta en till sån här högt sträckad spik? Det finns ju och vi har ju sett många gånger det har varit miljonutdelningar trots att bägge största har vunnit när det har varit två riktigt stora. Men och liksom skulle jag ha tyckt att det är upp mot en 50-60% segerchans på Global Dash så hade jag ju givetvis spikat den till 47%. Så att man kan ju inte gå helt ifrån att men grejen med det då kan man ju faktiskt välja att bygga med tre spikar. Om man har då två ganska hårt betrodda, då kan man ta en tredje som är kanske inte så stor favorit eller till och med andra tredje fjärde handare eller något sånt. Så att man spelar med tre spikar och då kan man ta med alla hästar i ett par avdelningar. Så att då kan man vikta upp det så att man får med väldigt många lågt sträckade i ett par andra lopp. Så att det är ju lite hur man bygger i övrigt. Hade det nu varit så att man hade landat i en sån spik som ligger runt 50%, ja då kanske man hade börjat få titta på och spela med en spik till. Men det bästa i de lägena är ju, som vi har förordat tidigare, att spela med någon form av reducering. Men nu när vi kommer att bygga matematiska system så vill jag väl helst inte spika någon som är runt 50% mot en tillsammans med en som blir jättestor. Ja, som sagt, vi stannar på fyra streck till att börja med i första avdelningen, men vi ska väl nämna något också om framförallt tre Global Attention och åtta Maybach BF tänkte jag. Har ju synts på V75 lite och drar ju lite streck. Global Attention är ju startsnabb, vill väl till spets, har ju gjort sina bästa lopp där, men det blir väl tufft sida mot sida med Global Dash. Ja, precis. Även ett Borups Umami är väldigt startsnabb också, men där är man väl lite inne från tränarhåll på att man kanske vill se honom i ryggar där, så att där släpper man nog till helst tvåan då. Men det finns på kartan att skulle Global Dash inte komma iväg så där blixtrande som den har gjort i några starter. Den har ju trots allt galopperat också så att säga så att i livet och jag menar Global Attention kommer nog att göra ett allvarligt försök. Jörgen Westholm brukar ju vilja försöka skicka mot ledningen och den här går ju maxad också här med bike och grejer och är startsnabb precis som du säger så trivs den ju bäst i spets och liksom har ju gått bra lopp här på de här
tuffa loppen på Solvalla. Så att det finns på kartan. En annan startsnabbpris som du också nämnde där är 8 Maybach VF som vi såg vinna från ledningen. Men då var det ju ett lite långsammare lopp om man säger så. För då var det ju längre distans och så voltstart. Och så kom den iväg bra från sitt spår 1 i volten. Då. Nu blir det väl lite tuffare. Även om den här bara gjort ett par starter på kort distans och faktiskt gjort rätt så bra. Ett par rätt bra tider och det är väldigt, väldigt länge sedan han var ute på kort distans. Så att det finns kanske någonting där, men samtidigt har denna varit struken också här för en tilltänkt start. Så det kanske blir lite långt mellan loppen här. Mm. Och läget är ju riktigt risigt att Ove A ska vinna från bricka 8 bakom bilen på V75 nu. Då. Det är väl osannolikt. Vi landar i 4 streck i alla fall i första avdelningen då, hästarna 2, 5, 6 och 11. Så hoppar vi till andra avdelningen. Och då är vi framme i loppet som rätt och slätt heter Boden. Och det är ett lopp över flera volter, 2640 meter och vi har en... knapp, men ändå ganska klar favorit i nummer 13, Albert Sonett. Mm. Och här har vi ju ett par raka ägg i raden så att säga. 2 raka nollor. Och det sätter väl ett litet frågetecken för formen där. Nu ska vi säga att det var stenhårt motstånd där på Örebro International. Så det var inte mycket att säga om fjärde spår på en mellanfolla där det är lite bökigt läge och mycket lättare emot nu. Sen var det ju stenhårt även på Solvalla där i en spårtrappa så att, från ett sånt läge så att man kanske inte ska stirra sig blind på att det var 2 dåliga insatser där, men jag tycker ändå att det är en för stor favorit och kanske en av omgångens sämre favoriter om man säger värdemässigt, för det är inte lätt att bara gå ut och ta 40 meter här och framförallt de som står på mellanfollan och har 600-700 000, ett par utav de hästarna borde bli svårt att ta 20 meter på en sån som 8 Holy Miraz, så att vi är väl inne på att spela emot Albert Sonett här. Mm. Och då är det ju den jag nämner där, 8 Holy Moses Miraz som är ett hemmahopp här. Visst, det lyser rött på att man växlar ner till vanlig vagn och så vidare, men den har gått jättemånga lopp i vanlig vagn och vunnit väldigt mycket lopp. Så att fin säsong i fjol och 2640 meter är perfekt. Spår 2 i volten på en sån tilläggsfolle är faktiskt rätt bra att komma iväg bra ifrån. Så ja, alltså jag är inne på att om några av de här radar upp sig på innerspår där framme och man kanske får bort någon med galopp så kan man ju komma väldigt långt fram tidigt. Det är inte helt osannolikt att hon kör jätteoffensivt och får ta över till och med efter en bit. Nej, hon brukar ju faktiskt vara väldigt offensiv med den här hästen och den vann ju faktiskt på den här tävlingsdagen i fjol. Och passar ju över lite längre distanser och hon låter ju positiv och framåt och så. Jag är lite inne på faktiskt att hon kommer avancera direkt så fort de har grupperat sig. Om nu inte kanske 5 Barolo Jean får spets då med Kihlström eller någonting. Men i annat fall så tror jag att hon kommer prova framåt tidigt. Och 14%, 13,7% tycker jag är hyperintressant. Ja. Jag tänkte här på Nils Sonett, nummer 2. Är inte det också ett potentiellt spetsbud här i loppet? Jo, absolut. Det är väl det. Men samtidigt om man tittar på lite av de här voltstarterna den har gjort. Galopp från bricka 2, men framförallt när den kom inte iväg snabbt då när de tidigt i karriären hade spår 4 i volten, galopperat även från spår 1 i volten så att säga. Sen, den vann ju något lopp där i voltstart trots dåligt spår, men då var det inte i kraft av sin startsnabbhet. Visst, den här kan öppna och har säkert utvecklats en del och
Framförallt så gick den ju barfota runt om sist, så att det är lite plus igen där då på att det blir barfota, att man tyckte att det fungerade bra och det var bakspår den gången. Så det är klart att det är intressant, och skulle den komma till spets så blir den väl ganska tuff. Men skulle då Holy Moses Meraz till exempel komma upp utvändigt ganska tidigt utan att ha kostat allt för mycket, så är det ju en mycket, mycket hårdare häst som liksom, ja, borde kunna plocka ner en sån häst som Nilssonet. Så att, ja, och det kan ju också bli lite körning där framme. One Chance More kan nog, vill nog köras mot ledningen också, men det är ju också ett, det är väl ett lite bättre spår och det är Ulf Olsson upp, så att det är visst. Jag tror så här att är det så att det blir en lite mer betrodd häst i spets, så tror jag att hon bara kommer bevaka Albertsonette så till så att hon går före den, för då kommer hon bara upp i dödens valvet från mål. Hon har ju vunnit från den positionen med den hästen tidigare, så att jag tror att ett sånt scenario är inte heller att hon liksom ligger kvar i tredje ytter och väntar på Albertsonette. Det tror jag inte heller är missgynnsamt. Men det är helt klart, det är ju 2 och 5 som är kanske de bästa hästarna där framme då. Ja, jo, det är sant att det är jättefint kusk plus och det var på 5 Barolo Gin, och den kan väl öppna hyggligt och kommer med fina startpoäng här då efter att den vann faktiskt ett klass 2-försök i vad heter det, sent i höstas. Nu är inte jag säker på att det är ens bästa hästen från stallet, för den här 4 Melby Illusion får ju också ett enormt kusk plus i Mats E upp, och den här har ett par lopp i kroppen nu och det blir barfota runt om här, och jag tycker inte alls att det är en sämre häst om vi ser tillbaks för ett par år sedan. Så stod den ju faktiskt i 2 gånger pengarna i ett sånt där Margaretas tidiga unghäst-serie mot hästar som Readly Laveck och sådär va. Så att ja, jag är inte alls säker på att det är en sämre häst. Jag tycker att den är väldigt, väldigt tidig med Mats E ljus upp och man ska gardera här och ja, det borde nog vara jämnare streckat mellan 4 och 5 där. Som du antydde Per, jag gillar ju de där singelsträcken väldigt mycket. Det är alltid kul att begrunda dem lite grann. Singelsträcken spikar. Singelprocent, självfallet. Och kunde inte låta bli att lägga märke lite här till. På 60 meter till där gav vi Hector Sisu till 3%. Det kändes som en väldigt låg procent på en sån häst. Men 60 meter här är ju såklart mycket att ta. Vad har ni för tankar kring den hästen? Ja, det är precis som du säger att det blir väldigt långt fram, just att det är fullt fält och vi inte har fått en enda strykningen. Det som talar för är ju att det är flest hästar på de volterna där framme. Hade det varit många hästar på 40 meters follan där de fick ha 1 miljon, då hade det ju varit jättetufft att stå 20 meter till på dem. Men nu när det inte är så många där och de allra flesta hästarna är lika många längst fram som på andra follan, men de där framme har ju runt max 300 000 ungefär där, så att det är ju hästar den ska kunna ta ner va, så att säga, om den väl kommer på dem. Men det kommer bli väldigt långt fram här och det är mycket galopper på slutet och den fick väl inte riktigt den där utvecklingen man hade trott när den gjorde comeback för ett bra tag sedan här. Så att jag vet inte riktigt om den. Nej, det ska bli väldigt, väldigt svårt. Men det är ju en jättehård häst såklart, och kommer den upp i rygg på en sån som Albertsonette och får gå med den på sista varvet, så ja, det är så svårt att se hur loppet ska bli kört. Det är ganska så dåliga hästar, några utav dem på 20-follan där, så att ska man gardera loppet så är det nog ändå med lite kantbollar där framme. Men där är de ju inte så bortglömda heller. Det är ju Melby Illusion då, häst nummer 4, som är enda singelprocentan där framme, men ändå 9%. Så att garderar man på så kanske man ska ta med Hector Sisu ändå. Men det är vid väldigt bred gardering. Och vi har faktiskt som eventuellt kompletterande spik i Holy Moses Meraz på
Och det... kan ju nämna det också att Holy Moses Miraz slog faktiskt Melby Lucian från döden senast. Så att, ja. Då har ni fått lite information angående andra avdelningen i alla fall. Och vi väljer 8 Holy Moses Miraz som en tänkbart singelsträck. Om man inte gillar vårt andra singelsträck som kommer lite senare. Men vi hoppar till tredje avdelningen. Och då är vi framme i klass 1-försöket. Och här har vi ganska jämnt sträckat lopp. Men favorit, återigen, Daniel Wäjersten. 3, Debonair Mary. Ja, precis. Wäjersten har väl förspänt även denna veckan. Och vi såg ju hur bra de flesta hästarna gick för honom förra veckan. Så att... han siktar verkligen på V75-cirkusen här uppe nu när det blir finalerna. Ska ju gå på Bergsåker och det är hans hemmaplan. Så att det blir lite extra vässat här för att få med många till finalerna. Så att ja, även här i klass 1-försöket så har han en favorit. Och grejen här är ju att även om Debonair Mary vann sist så var det väl inte helt hundra i travet och nu så slår man på skorna bara för att kanske få lite stabilare här. Det är väl en vettig favorit. Tappar han inte lite då från liksom maxkapaciteten då eller när han slår på skorna där? Jo, det måste man väl ändå säga att då... Man lämnar ju lite då så att säga och därför så kanske det blir tufft att begära vinst. Nu är han ju inte så där jättestor favorit här heller, men den här är väl inte så startsnabb heller, så att ja, det kan ju bli lite spår på vägen och det är lång distans. Jag är inne på att man ska gardera den här favoriten, men det är ett väldigt ihåligt lopp får man säga. Det är några som sticker ut, så att jag är rätt så tråkig vid garderingen här ändå så att säga. Per, du, när vi satt och gick igenom loppet lite innan, du reagerade ju här på nummer 6 No Limit Express och uttryckte ju nästan en litet spikbud här. Ja, för mig, jag tycker han... Sen, dels gillar jag Oskar Berglund, tycker han har fina hästar i träning. Och sen, jag tycker att den har höjt sig ett par snaps sen den kom tillbaka här och har gått med jänkarvagn och barfota runt om. Nu är det ju 2 lopp över kort distans, men intrycket senast tyckte jag var riktigt, riktigt bra. Så att för mig är det första sträcket i loppet. Men det är klart, man har respekt för Debonair Mary. Men det här är mitt första streck. Ja, det är faktiskt mitt första streck med. Han pratade ju om den här starten när han gjorde comeback. Där årsdebuten så pratade kusken om att det var det snabbaste han hade kört över ett upplopp och så vidare. Då var det galopp i starten och upphämtning till tredje plats. Sen var han ute i ganska så tufft lopp från baks på kort distans på Solvalla och sen var det åter då kort distans, så att det har varit fel distans för den för en riktigt stark häst. Nu vann den ju sist utan att ens behöva rycka tussarna och sådär, så att det finns nog en del sparat och Mats är ju inte så stor kuskförsämring mot Magnus A ändå, så att de är ju duktiga som fasen bägge två. Ja, de pratar ju säkert med varann och Mats E har ju kört hästen förut och så vidare. Det var mest bara att jag tyckte han såg så jävla maffig ut sist, så att nu är det klart att det är kanske lättare att se maffig ut i ett 40 000 kronors lopp än i på V75 utvandligt om Debonair Mary eller något liknande, men nej, jag vet inte. Jag har bara en bra känsla. Jag tycker det känns som att den är snyggt inmatchad i ett V75-lopp, så att säga. Den har liksom fått rätt antal lopp, rätt antal starter och så vidare. Och så att, nej, jag förväntar mig att den ska vara långt framme här faktiskt. Ja, precis. Sen har vi en liten grej här på ett Homeland Pellini. Där säger ju tränaren att han skulle anmäla med amerikansk vagn men inte hade bestämt sig riktigt. Nu står det anmält med vanlig vagn, så att då får man väl anta att de inte kommer att köra
bike där. Men ja, han har ändå pratat om det och det bara provat en gång från bakspår. Han hade hoppats på att få upp mycket mer startsnabbhet om han nu hade kört i den amerikanska vagnen. Så man kan väl ha det i åtanke och titta lite, för den står ju riktigt bra inmatchad på pengarna här. Och skulle den få bättre startsnabbhet och hitta kanske ryggledaren, så är ju 3% väldigt lågt på den. Men då skulle jag nog vilja ha en amerikansk vagn. Nej, vad mer? Vi har fem. Byron Face är ju Daniel Wäjerstens andra häst här då. Den är det ju Örjan Kihlström upp på, så att det är ju kusk plus såklart. Och visst, den står ganska så hårt inne i den här klassen, men den blev ju faktiskt dragen bakåt sist på Solvalla, så det är inte mycket att säga om den. Den starten, då var den ju totalt ospelad mot riktigt bra hästar, så att under Elitloppshelgen, så att och gick i mål med allt sparat, så att det är lite missvisande rad där. Den här är nog, nu är det riktigt bra spår och lägar och kusk och alltihop, så att ja, den tror jag nog kommer att göra ett riktigt bra lopp också. Lite nyfiken på era tankar här om The Oak LA. Nu är det ju inget roligt spår där, men gick ju ett jäkligt fint lopp senast här faktiskt. Ja, precis. Och det är ju hemmahäst och det här har man ju verkligen siktat mot det här loppet. Så att det är verkligen formen på absolut topp. Så att ja, nu är det väldigt otur med läget, men ja, här maxas det nog allt som går med barfota och så liksom helstängt med hål i och grejer och loppet i kroppen så där inför. De ville väl bara ut i det loppet för att ja, få ett lopp i kroppen, så de har verkligen inte velat anmäla till något annat, för då hade den gått ur klassen så att säga. Så att det är väl riktigt synd för den att den fick bricka 12 här, men nu är det samtidigt lång distans och det är några lite sämre hästar här emellan, så att kommer man fram en bit så jag tycker det är jättetidigt med, men ja, 11% är väl ungefär där den ska ligga, och det är väl lite det man hamnar i här. Den som är understreckad kanske är 6 No Limit Express, som borde vara jämnt streckad med favoriten, kanske att de ska ligga runt 20% bägge två där egentligen. Vi har ju en häst som det pratas lite om i den här två Long Gone River med Kristoffer Eriksson, som kommer från en lite blek insats senast, men var hyfsat okej innan det och framspår nu är ju bättre än bakspår. Ja, vad vi kan säga om sist, vi nämnde ju den faktiskt där, att den hade visat lite form innan, men i den starten, men att det skulle vara för tufft, och det var det ju. Men det var också en väldigt mycket tuffare klass 1-försök på Östersund, får vi väl säga, och så hamnar den långt bak. Nu är det ju mycket bättre läge och så att och då gick den ju, den har gått barfota runt om en gång tidigare då, var i ett mycket tuffare lopp där det blev galopp, men så var det ju barfota runt om igen sist, och jag tyckte väl den såg rätt så okej ut va. Ja, det var en okej tid i mål i alla fall, även om det inte Ja, det var var ju som sagt alldeles för hårt motstånd bara helt enkelt. Men ja, den kanske tröttnar lite för tidigt för att få helt fullt godkänt och liksom ja. Nu har den ju inte åkt. Det är ju en vad heter det? Vad ska vi säga? Jägersro-tränad häst, men den har inte åkt hela vägen hem efter Östersundstarten, utan den har stått uppe hos Robert Berg här på Bergsåker sen förra veckan, så att ja. Ja, det är ju något vi kan säga med att det är ju någonting som man kanske ska ha lite koll på nu under sommarhalvåret här, så att innan man lämnar in så man tittar lite så att hästar har druckit ordentligt i sommarvärmen, för det kan ju komma kraftiga underprestationer annars. Du pratade ju om ett Homeland Pellini där, vi ska väl nämna det också att
Nu är det klart att man får ta med en nypa salt när det är tränaren själv som uttalar sig, men han är väldigt optimistisk oavsett om det blir jänkarvagn eller inte. Så han tror ju på sin häst och det får man ju ta med sig, för det kan ju förändra löpningsförhållandet om inte annat. Så att, vi får se. Ja, vi kan väl nämna en annan hemmatränad häst här i Sjuchans Sisu. Det borde väl vara den bättre chansen utav Petri Salmelas i loppet. Han har ju två stycken, han har ju även den här fyra Quantity of Time. Quantity of Time har ju varit ute mot ganska bra hästar och gjort det bra. Men ja, jag vet inte riktigt om hon räcker. Däremot så tror, för att jag tror Juan Sisu sjuan här är en mycket bättre häst, men nu blev det ju verkligen bortlottat med så långt ut bakom vingen och så står den ju bara 7000 kronor, 7500 kronor över klassgränsen, men den där är nog ganska så bra för klassen ändå. Galopperat bort mycket pengar men ändå mycket segrar så att säga, men han har ju bara gjort 13 lopp så att ja, är det väldigt svårt att sätta in där, så man får väl se lite här hur man landar i att om man ska gardera på lite till, och då kanske Juan Sisu är lite intressant, även Homeland Bellini från ryggledaren då. Ja. Vi får se hur det blir närmare framåt lördag, men initialt i alla fall så sträcker vi hästarna 3, 5, 6 och 12. Så hoppar vi till fjärde avdelningen. Och här har vi, hör och häpna, inte eget tränat, men favorit i nummer 1, Burn Notice och Daniel Man börjar se ett tema här. Ja, när du kommer lite längre upp i norr där, då är ju han kungen, va, för tillfället. Vad tror du Ja, och Robert Berg här. säger om det? Ja, men Robert Berg är ju precis tillbakaflyttad om man säger så. Så han har Ja. väl inte riktigt fått med sig. Det var många hästar som bytte tränare där, så vi får nog vänta något år där innan han börjar skörda de framgångarna han hade året innan. Sen vinner Robert Berg väldigt, väldigt mycket lopp och är duktig med såklart. Och det roliga med honom var ju att han nu kommer att börja testa lite bike. Ja. Han anmälde, men då väntade han till sent, sent, sent i lördags. Och så skickade han på bike på ett par hästar. Och det var första gången sedan 2018 tror jag. Så det var 5 år sedan sist han använde amerikanska. Han har ju jobbat febrilt för att få bort de amerikanska vagnarna från svenska banor. Till exempel Frankrike är det ju förbjudet med de amerikanska vagnarna och det ville väl han ha till här med. Men nu när han har insett att det blir helt omöjligt att få bort dem, då har han öppnat upp för att han kommer att prova med bike på några av sina hästar då Han och gjorde då. ju det på din Kagan, Andreas, förra veckan. Ja, just det, just det. Ja, jag gick in och bombade lite på vad heter det? På Svenska Spel där de erbjuder topp 4 och topp 5. Så jag lastade på topp 5 och topp 4. Och så här, att man kan lägga lite olika insatser då. Ja, det gick ju bra. För den gick ju väldigt bra. Den blev väl tvåa. Jag hade plats också. Du fick in alla tre med andra ord. Fick du Ah, lite humble brag jag där, tror la, jag. ja, men jag, nej, men jag la lite vinnare också. Det sket sig. Han tog väl inte drivningsböter i och med att det var ju stallkamraten som han inte ville gå förbi där. Så det blev inte några avstängningar där för hård drivning direkt i alla fall. Nej. Men fråga här då, Manfred. Är det rätt favorit i Burnoutis eller Across the World här? Skulle det kunna vara? Ja, du och jag snackade ju om det kunde vara tänkbart att ta ställning här när det är två stycken från de här bra spåren. För nu ska vi säga att det är voltstart också då här i lägsta klassen och då är ju spår 1 och spår 6 överlägset. Även om det inte är lika stor skillnad här som mot många andra banor, just för att det är en ganska så bred bana. Det ger fler chansen ändå, så att det sticker inte ut jättemycket den statistiken just på spåren. Men här har vi två jättestartsnabba hästar, 1 och 6. Då ska det ju oftast vara fördel för den som har spår 1, för den leder ändå volten och det är väl det som folk har
har reagerat på här, men jag tycker att procenten är i överkant och Sex Across the World är ju väldigt startsnabb. Nu har den ju varit tränarkörd också på slutet och den har ju några starter nu i sin nya regi. Ja, jag tror nog att Sex Across the World med Rickard N. Skoglund, att han kör väldigt offensivt här och kan nog... prickar han perfekt från sitt springspår där, så tror jag att det är spetsbudet och borde vara favoriten. Mm. Så att det var vi väl ganska överens om där, att det borde kunna han bli så. Han spetsade väl senast här på Eskilstuna från spår 5 och sen så släppte han väl där till Madagaskar och sen fastnade han ju lite där och satt ju kvar. Ja, precis. Då blev han kvar med mycket krafter sparat och då var han knappt spelad och då var det ännu. Då var det ju tuffa hästar där med loppet från och lite tillägg och så som han ändå var gott och väl före med mycket sparat, så att nu borde man väl kunna lägga lasset och kanske köra i spets. Så att, för er som inte gillar våra andra tänkbara spikar så är det en rolig chansspik just på det här läget. Nej. Nej. Nej, jag är inte lika övertygad. Jag är inte så jätteförtjust i den här. Jag köper det du säger. Det är ju faktiskt så även i det här loppet att hur man än vrider och vänder och vill hitta lite roliga idéer här, så är det svårt att komma ifrån de mest sträckade. Det är väl kanske den här femman här, MT Special Girl, som också är startsnabb i volt, men som det sa skulle köras barfota runt om, men den är använd med skor, så jag vet inte riktigt vad som har hänt där. Ja, precis. Men det kan vara att det är inte alltid det går igenom. Nej, som de vill anmäla de utländska tränarna. Det har vi ju sett på lite italienska tränare när de har anmält, så har de fått berätta vad det är de ska ha och sen så händer det på fredagen eller lördagen att det blir rätt. Vad jag vill säga om den nämnde special girl är ju att visst, det har varit överlägsna segrar och jättefin tid här sist, men när den vann för två starter sen här på Boden, då stod den ju faktiskt 20 meter före till och med någon i det här loppet, så att jag menar, nu står den ju, den har 152 000 tjänat och står 20 meter sämre till då mot var det till exempel och LA den mötte i det loppet och lite sånt, va? Mm. Ja, precis. Och Ella var tvåa i det loppet och då bakspår på tillägg hade Och Ella då. Jag vet inte, då kanske det ser lite bättre ut än vad det är, om man säger på den här MT Special Girl, att den har en sån snabb tid, två raka ettor och sådär, så att den tycker jag blir lite övervärderad här. Och det är ändå en orutinerad kusk med det svenska voltsystemet, tränarkörd. Och att den kommer att hamna runt 10% tycker jag nästan i överkant. Vad garderar vi med då? För du vill ju inte gå lås på 1 och 6 antar jag. Nej, precis. Om man bara fastnar i dem, då tycker jag nog att man ska ta ställning och gå på Across the World ändå. För att det är ändå en bra häst i grunden och den har ju fått en tuff grundträning, om man säger så, för han gick hos Joakim Lövgren som unghäst och radade upp segrar till låga odds då, va? Och sen så bytte han tränare så han har varit där nere i söder, va? Då var han hos Fredrik Persson sen och så nu då har kommit till Oskar Kjellin Blom som faktiskt har utvecklat en del hästar senaste året och haft en rejäl höjning på stallet, så att jag tycker Sex Across the World är mest intressant. Men med det sagt så tar jag faktiskt med ett par hästar från bakspåren och garderar. 9 Guvernör Godiva kommer från ett annat stall som har haft enorm höjning i år sen Öystein Tjomsland kört ihop med Pilström där uppe, va? På Bergsåker, och det här är bara 5% och de säger att hade det varit framspår så hade vi trott på väldigt bra chans. Kommer med fin form här med raka ettor och sådär. Och då har det ju varit,
lärlingskörd eller om man ska säga då, va? Så att då nu är det Ulf Olsson upp. Det känns väl som en häst som borde duga väldigt bra i lägsta klassen här, va? Garderar även med 10 Galant Ima, som också Roger Nilsson då, nu när vi pratar om Burn Notice där, det är hemmatränare då, och strax under 10% på den, och jag tror inte att den är mycket sämre än stallkamraten heller. Stått i väldigt låga odds och radat upp segrar och enklare gäng här på hemmaplan, men det är liksom, den har bara gjort 8 starter, så att och står väldigt hårt inne också, men jag tror nog att det är en häst för lite bättre lopp, att man siktar på lite 4-åringslopp med de här. Pers favorit här då, Scooby du upp i vagnen. Kan han hitta ryggledaren där, tror du, Manfred? Tänker på nummer 8 Soccerbox. Ja, det är ju då om ett Burn Notice skulle hålla spets, men vi hoppas ju och tror på att Across the World ska ta sig förbi. Så vi hoppas ju och tror att det ska vara 6 Across the World i spets och ett Burn Notice i ryggledan. Och då tar man ju med ändå Burn Notice, men det är ju inget, och så spelar man med ett par streck där bak. Men tycker att Soccerbox kanske är lite översträckad till 12% nu på de tidiga. Det är väl tänkbart att den går tillbaks lite, men... Jag tänker lite, om man landar i slutsatsen att man tror att Burn Notice kanske tar spets då, att det här är ett streck man ändå kanske ska plocka med då trots 12%, eller tycker du att det är på gränsen ändå? Du gillar ju läget. Ja, jag brukar ju faktiskt spela med sånt, och sen så att det är ett sånt stort kusk plus. Grejen är att alla segrar den har tagit är ju på vinterbana. Dessutom till väldigt låga odds, då det har varit extremt lätt emot, så att jag tycker väl att det är mycket tuffare emot för den. Men Kilström och 12 starter 3-4-2, han är ju alltid nära framme. Jo, det är väl snyggt matchat, får man väl säga. Ja, får spela platsspel helt enkelt istället för. Ja. Är det någon mer vi vill nämna innan vi går vidare, eller nöjer vi oss så? Nej, det tycker väl kanske att det räcker. Är det något som ni har tänkt på? Nej. Nej, men det är ju som sagt, det är ju svårt att inte landa i de som är mest sträckade i den här klassen, tyvärr. Det känns lite skiktat, loppet. Ja, precis. Vi pratade ju om det med att OKLA faktiskt var nära, eller nära, men ändå gjorde ett bra lopp där från bakspår på tillägg mot MT Special Girl. Nu var den ute på V75 i loppet efter, och den visar ju att den verkligen inte räcker. Den har ju faktiskt bara vunnit 2 på 20 och blir gärna 2 och 7 andra platser på de 20, så att det är så svårt att hitta något riktigt bra här. Jag tycker du har nämnt det, Manfred, här är liksom 9 guvernör Godiva. Jag tycker att det är, så ska man, om jag får leta de där singelprocentarna igen, så tycker jag ändå att den ser ju riktigt spännande ut faktiskt. Ja, precis, för det tror jag verkligen är en häst som ska kunna göra lite i de här, inte i de största 4-åringsloppen såklart, men häst med hög kapacitet. Ja, absolut. Ja, det tror jag att den har för den här låga klassen. Så att, nej, den är ju jätteintressant. Vi landar i 4 sträck även här då. 1, 6, 9, 10. Och så hoppar vi till 5:e avdelningen. Då är vi framme vid Pers favorit, silverdivisionen. Och här har vi faktiskt en favorit i den flygande italienaren. 8, Blumen Indal, som, ja, vad säger vi om Gocciadoro? Det är högt och lågt. Ja, det är ju det. Och omgångar när jag jagar honom där och går mycket på honom, och så har han en kall omgång, och då ser det inte så jäkla roligt ut. Men det var rätt så vassa insatser på några i Oslo sen på söndagen, även om de var lite kalla. Några var lite kallare på lördagen där på Östersund. Men den här hästen tror jag nog är riktigt bra
för silver eftersom den redan har hunnit vara här och vinna direkt i silver. Och han har ju sagt om flera av sina hästar att ja, de kanske ska behöva något lopp här uppe i Skandinavien innan de kommer in i det riktigt. Men den här kom ju med en riktigt bra insats direkt, och det var lite konstigt kört. Han hamnade väl femte ytter där från bakspår, och fjärde ytter blev det till slut då när de hade växlat ledare där framme. Men när han väl tryckte på gaspedalen, och det gjorde han ju redan nu med 1200 meter kvar, så det var ju redan långt innan varvet kvar, och det var väl för att inte få ut någon framför sig helt enkelt. Sen bara han gasade och gick upp i dödens och var ju jämnt sträckad med Huddlestone då, som gick i spets där. Eller ja, Huddlestone var väl knappt favorit där. Den bara knäckte totalt, och det såg ruggigt bra ut när han bara seglade ifrån dem utan att egentligen köra så hårt på honom. Nu var han ju inkvalad då till, nu ska vi se, nu är han redan inkvalad då till nästa finalerna, men det tror jag inte spelar så stor roll. Jag tror han kommer köra offensivt här. Det var ju bakspår sist, och då väntade han ju ett tag, men ändå så kunde han inte ens hålla sig till varvet kvar, utan han körde ju på mitt i loppet där och avgjorde tidigt. Jag tror att det är en bra tänkbar spik här alltså. Ja, det är ju ganska, som sagt, det är några som är sträckade lite mer, och tar man ställning då så är ju 27, eller ja, 26,5% som det är just nu, så är det ju en av våra tänkbara kompletterande spikar tillsammans då med den föregående hästen nummer 8 också i avdelning 2. Men om man vill gardera den här då, var landar vi då? Vi har ju även mycket streck för nummer 4, Laredo Voco till exempel. Jo, det är väl de här bästa spåren, 4 och 5 bakom bilen, som är intressanta. Men saken är ju här att vi har ett par jättestartsnabba ännu längre ut i 6 Marvelous, som är hemmahäst och kan lägga iväg rejält bakom bilen. Men det kan även Sjula Radja Vrijthout göra, har vi ju sett. Nu har man ju velat köra Radja Vrijthout i lite ryggar på slutet, och då har den ju sett lite bättre ut och så. Igen, för det har ju varit lite besvikelse till och från, och det här är ju en häst som verkligen kan göra bort sig när som helst och inte alltid fungerar på barfota som det nu är aviserat. Just att de två är startsnabba där ute, 6 och 7, det talar ju lite för att Gocciadoro kan gå på där ute i spåren och följa med dem lite grann, om man säger så, och kanske kunna ta över eller sitta i dödens på. Sitter han i dödens på en av dem, så borde han ju plocka ner dem nu, va? Så att, och det häxar ju lite då för dem som är lite mer troliga där framme. Och det är ju 4 Laredo Boko som har gjort det bra. Och även LA Boko som var så intressant sist, och som det blev väldigt skrik på sist, och när man skulle prova amerikansk vagn första gången, va? Och så hade man ju kört barfota första gången. Det var ju på Solvalla runt om. Det var ju på Solvalla starten innan på finalerna då, under Elitloppshelgen, och det var den ju fin på trots oplacerad då. Nu blev det ju galopp sist, så man har inte fått kvitto på det där med amerikanska vagnen, och nu slår man på framskorna kanske då för att få den mer travsäker. Så att den är väl mest intressant emot till runt 8% här på LA Boko. Låter spännande. Är det ett spetsbud på LA Boko här också, eller han har ju, när han väl har kommit upp i spets så förlorar han ju sällan, säger jag. Ja, det är ju det. Skulle han vara tidigt framme och kanske få övertag från LaRadja Vrijthout, men det är inte säkert att man släpper den här gången med LaRadja. Nu vet jag inte riktigt vad man har sagt från stallet, men man har ju velat köra lite mer i ryggar på slutet, så att ja, han kommer inte uttala sig, men om någon taktik säger han kommer att lugga. Så att då blir det ju svårt liksom. Han går minst lika bra bakifrån som i ledningen. Jag har kört lite mer defensivt med honom på sistone eftersom han inte visat riktiga toppformer. Nu tycker jag väl att han har visat ganska bra
form så sett, men Vi har ju ja. faktiskt även 2-3 kan ju öppna. Så Ja, att precis. det kan ju gå undan här. Min största farhåga är väl att vi har sett Gocciadoro lite halvtveksamma styrningar, bland annat under Ja. Elitloppshelgen där han liksom vinner ifrån lägen. Det ska inte gå egentligen. Jag har en minnesbild här av en svepning där på bortre som bara, var fan kom han ifrån tänkte jag. Ja, Såg det. det är väl det som är största oro. Så att det är bästa hästen är det, jag vet inte, det är det väl inte Men så stor hans tvekan om. styrka, är den för mig som inte är lika insatt, är den främst som tränare snarare än som kusk då, eller? Ja, absolut, som Ja, tränare. det får man ju säga. Och sen så är det väl det att säga vad man vill om vissa dåliga, om man ska säga lite sämre kuskar. Men det finns ju vissa man ändå hellre spikar än andra. För att det var ju på den tiden när Lutfi Colgjini körde deras hästar alltid då innan Adrian tog över. Då visste man ju att man ändå får chansen på något sätt. De sätter sig inte fjärde invändigt på det viset alla gånger, utan vet man själv med sig och sätter in hästen att den här står bra inne och så vet man att han kommer köra offensivt, då är det ju oftare man får in en sån spik med en sån offensiv kusk. Även om kusken är sämre taktiskt så kan han ändå vara roligare, eller att man oftare sätter en sån som spik om man säger så. Det är ju samma sak med en sån som Jorma Kontio ser vi också väldigt sällan sitta fast fjärde femte invändigt, utan han chansar ju att bomba mot spets liksom. Blir det galopp så blir det det, men kommer den till spets, ja då vinner den mer än varannan gång liksom. Så att det är lite samma sak med Gocciadoro, att man vet lite vad man får. Men när han ska köra taktiskt, ja då lämnar han väl lite i övrigt att önska. Har vi något, då inget riktigt skrällbud här då, jag som letar lågprocentarna. Jag satt och kikade lite på Mustang Racer här bak, 2% i bra form. Ja, det tror jag nog. Jag börjar gräva djupt ner i påsen nu. Ja, det är djuphavsfiske där. Nej, jag tror inte riktigt den räcker. Han vann något lopp i fjol där och då var det väldigt mycket enklare sällskap. Nu vann den sist och då var det ju passande läge och motstånd då med. Men så att det blir nog tufft. Ska man ha en skräll så tycker jag nog att man ska leta där framme. Två i Dominion Sisu är ju en jättefin häst som var väldigt lovande som ung häst. Kvalade ju in till en E3-final och då gick den ju alltså 11 och 9 redan som treåring på full väg och så. Och det var ju Petris Almela lite sur att han valde spår 1 och blev fast med allting. Han sa ju det hade hästen aldrig förlorat den dagen, den finalen. Och det var ju 1 miljon i första pris då ungefär va. Det hade jag aldrig förlorat om jag hade tagit ett annat spår. Så jag grämer mig ju fortfarande över det. Sådär då. Och sen har den ju faktiskt varit ute mot guldtoppar som fyraåring med här. Och till exempel var den ju, nu ska vi se, den var ju trea i Sprintermästaren. Där var man ju nere och såg och det var ju alltså i fjol mot Francesco Setto och Is No Go Dam. Då såg det ut som, då var ju Is No Go Dam i fruktansvärt bra form och såg ut att gå undan från ledningen medan Francesco Setto bara plockade ner den från dödens. Där bakom hade ju Dominion Sisu och bricka 8 från start var och bli trea bakom dem före hästar som Sorir Frö och Eddie Bear och sådär va. Så att det här var ju, tillhörde ju verkligen snäppet precis under eller till och med kulltoppen och så är den bara 2% här. Jag tycker det är jättesjukt. Det är väl också att den återkommer efter operation här. Ja, men han har ju ändå fått ett lopp i kroppen och han är, Ja, även om det blev galopp, men ett halvt lopp. Precis, men han säger ju också att nu ska man ju inte gå på det allt för mycket vad de säger i träning och så, men han säger ju det att när de har opererat, är det knäna de har opererat eller vad är det va? Ja, kolla honom. Framknäna där, och då har han ju sagt att den har ju faktiskt varit, den är bättre
bättre nu än den har varit tidigare. Han är ju inne på att även om det inte är absolut toppform så kommer han att göra en av sina bästa prestationer här i princip. Och det, man kan ju inte bortse från det helt, men jag menar, nej, han står ju fruktansvärt bra inne i silverdivisionen och 2%, det är ju löjligt lågt. Det, ja, det är ju en mycket bättre häst än till exempel 3 Devil's Tang till exempel. Ja. Ja, vi kan väl sammanfatta det så att vi tycker att det är en väldigt intressant spik i 8 Blumen Indal till de nuvarande procenten, och intressanta hästar bakom där är ju 7 Ladia Frightout, beroende lite på taktiken såklart. LA Boko, Laredo Boko och framförallt då 2 Idomeneo Sisu till bara 2%. Så hoppar vi till 6:e avdelningen. Och då är vi framme vid klassiska diamantstorförsöket. Som alltid, nästan varje vecka är med. Och här har vi en favorit i nummer 11. Mahala. Ja, precis. Och det... ja, vad ska man säga om den som favorit? Nu blev den ju av med spetsen sist och gick ju mål med rubbet sparat. Där var det ju den här, det var ju snyggt kört av Magnus A. Ljus Independence Day, och det var den jag viktade över i som kompletterande spik på ett av systemen den veckan. Va? Så att ja, det var ruggigt snyggt kört av Magnus A. och Örjan fick mycket sparat som man ofta får, så att ja, det har han väl nytta av nu då. Ja, vi har ju många streck kvar, så att råd att gardera här. Ja, vi har ju garderat på lite här. Du nämnde ju något tidigare här om att när det är en sån stor favorit i sista avdelningen så behöver man nästan ha en smäll i 6:e för att det ska bli några pengar. Ja, precis. Antingen får man ju, om man nu ska gå kort eller gå på betrodda här eller spik liksom på slutet, då behöver man ju ha massor med kantbollar i 4:e och 5:e. Och jag har ju svårt att se att det ska komma något riktigt smäll i 4:e eller ens i 5:e. Där hade vi i och för sig tänkbart på Idemini och Sisu till 2% och så vidare, men då måste man ju ha något sånt. Men som det ser ut nu med en stor favorit i sista, så är det svårt att få upp värdet om vi inte får bort favoriten i 6:e avdelningen. Och visst, då kanske det är till och med tänkbart att plocka bort en sån som Mahala, men som du säger så har vi ju råd att sträcka många, så att den kommer med, men är bara en av väldigt många här, för att ja, vi valde ju att racka ner på henne sist, och nu kommer det ju att bli lite krävas att hon ska gå en del i spåren här med dessutom. Så att jag är inne på att vi ska gardera riktigt brett här och ta flera där framme, om man säger så. Så att man har lite sådana som går på innerspår eller i ledningen eller ja, sådär, och kan få luckor till slut. Ja. Spanade in lite extra här på nummer 6, Twins Lily, som har väl perfekt läge från springspår här också. Ja, precis. Den här måste ju kunna öppna hyggligt från sitt springspår. Och det är en vinstvan häst som sagt, som har vunnit en tredjedel av sina lopp. Och visst har det varit en del i enklare sällskap, men nu på slutet så gick hon ju med här på V75 också. Så att... Ingen vidare placering då, men just nu är det ju ett mycket bättre läge. Som du säger, det är ju springspår och det är Rickard Ende. Den kan nog komma ner på innerspåret här och kunna gå en bra tid och få lucka eller någonting, va. 2 Samedi, 7% bara här, och kommer från vinst i ett långlopp på mål där. Jag valde ju att gardera det loppet här, om man säger. Då mötte han rätt så tuffa hästar på tillägg i de här, faktiskt riktigt hårda hästar. Men nu blev det ju så att nästan alla vann från ledningen
på den dagen där, va, på en sån, då är det 800 meters bana ska vi tillägga då sist. Man ser ju då att hon är rätt så hård när hon vinner ett långlopp där, och tiden ska man nog inte stirra sig blind på heller med tanke på att det är en sån långsam bana som Åmål ändå är. Det är väl väldigt lågt streckat på under 7% här, och det är väl inte omöjligt att man kan komma till ledningen till och med från bricka 2 här, för man borde väl vara intresserad av att släppa med ett Olea Håleryd eller Twins Lilly då. De här från springspår kan ju tänka sig släppa med kanske. Vad säger du om Norrlandskungen då? Daniel Wäjersten här som kör Invidia. Ja, det är ju delad favorit kan man väl säga här egentligen. De kommer väl att ligga rätt så följa varandra på sträckan en bit över 20% här, och den fortsätter att dra lite för mycket sträck. Nu radade den ju upp vassa insatser här och segrar här tidigare i vår, men det var väldig höjning både i amerikansk vagn och framförallt barfota runt om. Men nu sparade man, nu hade den inte hovar nog att kunna gå med barfota runt om sist, så man var ju tvungen att ha på bakskor, och det ser ut som att det är samma sak igen. Och vanlig vagn här, så att jag vet inte. Det är klart hon står väldigt, väldigt bra inne i loppet och är ett streck, men också det är bara ett av många streck här. Det är lite enklare emot nu än senast, men som sagt, det är 20 meter och vi har ju två hästar till där. Det är Juno Beach och Endless Story som också står 20 meter bakom, och de sträcker vi båda två. Ja, det tycker jag ändå, för att här har vi ju strecken på vår sida då istället, liksom 4 och 3%, och det här är nog hästar som verkligen borde kunna hävda sig här. Det handlar ju mycket om att få rätta klaffen, men någon av de här ska ju få ett passande lopp, tycker man ju. Ja, visst, och den här 15 Endless Story då, som inte är speciellt mycket sträckad. Hon har ju ändå vunnit en hel del lopp senaste åren här, och visst, det har varit i Finland och sådär, men det är ju ändå hyggliga tider för klassen, och när hon har varit i Sverige så har hon ju faktiskt varit rätt så, eller väldigt hårt spelad om man ser tillbaks till 2022 där, då stod hon i 2 gånger pengarna, var tvåa på vinterbana där. Sen fram på sommaren var hon i Boden, då blev det galopp, men då stod hon i 4 gånger pengarna på V75, va. Och det var också ett sånt diamantstoförsök. Jag menar, jag tror inte att den är så dålig som de procenten nu säger. Jag menar, eftersom den har varit så pass påpassad innan och låga odds hela tiden. Det blir ju så med när det är 15 hästar som ska dela på sträckan att det är lite lättare att hitta sträckvärda hästar. Jag har en sån hjärtehäst där i 12 milli de Velleve som var bra sist när han vann ett dagens dubbellopp här i Boden förra veckan. Nej, jag tyckte han var bra. Sen 0,78%, då förstår man ju att det är tufft emot, men vi har ju som sagt råd och den var fin sist faktiskt. Ja, precis. Och när man tittar, om jag hakar upp mig på den där Endless Story, så var den på Umeåker i maj här mot Invidia, va. Då stod den här i 21 gånger pengarna och var faktiskt före Invidia i mål till och med. Så att ja, de stod på samma tillägg då. Jag tycker att 2%, 2,5% mot 21% är lite snett. Då har vi streck för 11, 12, 13, 14, 15 och där framme hade vi 6. Den andra springspårshästen är 7, Christer Symphony, den vill du också ha med, va? Ja, precis. Det är en sån som har visst vunnit mycket enklare lopp, men har ändå tjänat sina pengar och vunnit 9 av 28. Så att jag menar,
Man ska nog inte bara stirra sig blind på hur lätt motstånd har varit, för det är inte så jäkla tufft nu heller. Detsamma kan jag ju säga som fem Donna As då, som har sina vinster och andra platser i ganska så billiga lopp, men det är ändå en häst som man har haft lite tankar om där, va? Så att det är ny regi på den där femman Donna As, och ja, tycker det är väldigt intressant. Ja, nu får du fan sträcka för det. Nu har du 10. Ja, men vi tog ju med en helt ostreckad med det 12 Ja. millidevärde. Ja. Ja. Nej, vi stannar på 10 streck. Hästarna 1, 2, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 15. Så får vi se om Manfred pillar med någon extra på lördag sen. Men vi har faktiskt en avdelning kvar. Och det är ju veckans höjdpunkt. För det är Norrbottens stora pris med 1 miljon i första pris. Och här har vi då omgångens största favorit i nummer 1, Francesco Zet. Och ja, det är 20 starter, 18 segrar. Och vad säger man? Jag Bra kan komma med spår. min analys här om ni vill. Ja. Nej, det ser bra ut. Det ser bra ut, Det ser bra ut. va? Nej, men vad ska man säga? Redén lät ju inte så nedslagen över innerspåret heller. Och sen är det klart att större favoriter har ju bränt från just innerspåret. Men nu har väl inte den här visat några galopptendenser direkt. Men det är klart, spår 3 kanske hade varit ännu bättre. Ja, precis. Men Örjan säger ju spännande med spår 1, att de aldrig har laddat honom från start redan, men att han kan nog öppna väldigt bra det han är inne på. Så att sida mot värsta motbudet i spetsstriden är ju då mot två Castor de Star, och då kommer han ju kunna öppna snabbt, och ser han att Castor de Star kan kastas iväg ordentligt, ja då finns det säkert läge för Örjan att ta sig ut. Jag tror inte det är en favorit han kommer att sitta fast invändigt med. Jag tror att han kommer att runda fram och få ta över. För att när det är 1 miljon i första pris, då tror jag inte att man kör Castor de Star i spetsen. Då är man nog jäkligt nöjd med rygg på Francesco Zet och 400 000 i andra pris, va? Ja, det är ju det som är grejen, att det är 1 miljon i första pris och han måste ju inte ta ledningen direkt. Han behöver ju bara hitta ut. Så att Nej, och vi ska väl säga det att när Castor de Star gav honom en match där i ledningen och drog på där, och alltså när Örjan gjorde årsdebut där med Francesco Zet, och det såg ju sjukt tankat ut på Francesco sätt ändå. Han körde ju aldrig en meter, och så sätter han bara nosen först på linjen, så hästen vet ju med vad det handlar om och är ju aldrig, nej, så att jag tycker inte det finns någonting emot liksom att vad som skulle kunna hända. Det är ju bara det där med att vi har sett det svaja till på med vingen på de där på innerspår förut, och så har de, ja, skyggat lite för vingen och tagit en galopp helt plötsligt, helt omotiverat, men jag tror inte det. Det här kan ju. Vad stannar procenten på här egentligen? 71 känns ju nästan lågt. Just. Ja, det är jättelågt just nu. Jag tror att det kommer att landa väldigt, väldigt högt, va? Det kommer. 79. Ja, jag tror det är med runt 80% är det nog det troliga, och det är väl där den ska ligga i princip. Kommer du ihåg när du såg den live, Andreas, på Jägersro, när han vann derbyt? Jag har sett den här och det såg, som sagt, det såg bra ut då med. Det såg bra ut. Ja, jo, det var ett okej lopp. Nej, men Fast det du tittade ju mer på Eddie Bear den gången. Ja, men jag hade platsspel på Eddie Bear. Så när alla skrek på Francesco Zets fantastiska insats, så stod jag ensam på läktaren och skrek heja Eddie Bear. Ja, men du visste väl att man kunde spela topp 4 på Svenska Spel med, så du kunde ju haft Kagan då. Ja, exakt. Var det inte bike på i och för sig. Men om vi ska ändå spekulera i då att det finns sådana som vill gardera, var lägger man för Castor de Star? Känns ju ändå inte som första strecket bakom. Vi har ju våran lilla favorit här med i 4 Power som faktiskt har mött Francesco Zet. Ja, men det.
Man skulle väl vilja säga att de nästan blev tempotorsk från kön sist, men när Hail Mary fick dämpa där på Ja. mellanvarvet, men det gick ju jäkligt fort i slutet ändå. Jag menar, totalt sett, de gick i mål på 10 tid över full väg. Power gjorde det bra som gick på där först ut i tredje spår då, va? Men vi ska säga det att fem, Just Believe, den här australiensaren, tog ju en hel längd på Power då och hade ju hittat ner där från sitt, han hade väl bricka 8 men blev nedstruken till spår 7, va? Och hitta ner i en sån fin rygg som Powers där och avslutade ruggigt snabbt där till tredjeplatsen. Så att, det där är ju med mersmak och nu får de nog vara nöjda med den här resan. De ska nog bara göra den här starten också och sen åka tillbaks till Australien och då finns det ju absolut ingenting att spara på. Så att, det hade väl varit ett roligt motbud, men det är nog många som tänker så. Sen har vi några här lite längre ut. Sju Melby Jinx har ju varit väldigt fin i Wäjerstens regi och Swady AMG med italienaren och längst bak 10 Ferrari Sisu. Ja, Ferrari Sisus form där sist, alltså Lugauers lovord att han tycker att han borde varit favorit där och så vidare. Det är en ruggig avslutare, så att vi ska komma ihåg att den här banan, den har inte, det är 200 meter upplopp och det är lite färre hästar som vinner från spets här än på genomsnittet. Så att, jag tycker väl att värsta motbudet är 8, så är det AMG, men nu blev ju den bortlottad. Vi har ju sett där hur den har gått. Va? När den kom på Örebro så skulle den inte alls vara som bäst i första starterna där och det gjorde väl ett hyggligt lopp ändå. Sen satt han ju fast med allt sparat på Charlottenlund. Sen tog han en startgalopp i stoeliten på Elitloppshelgen, men sen bara bombade runt dem och det var segergest långt innan mål mot ganska bra hästar om man säger så. Ja, men vi landar väl någonstans i att Francesco Z är omgångens bästa spik och till och med ganska det bra värde just nu till 71%. Ja, precis. Kommer väl inte stanna där, men jag kommer spela med den som spik på bägge systemen där, både 200 kronor och 500 kronor. Ja, vi får se hur vi gör på våra 100 kronor på lördag. Ja, vi kanske inte ska visa upp förra lördagens system här. Det satte ju ton i alla fall när vi Ja, tävlade lite tuffa men spel. det systemet ska ni väl bygga lite ihop med tittarna är väl tanken med. Jajamän, Så att där får ju jajamän. folk vara med och påverka som ska köpa andelar. Jajamän. På mitt är jag Envåldshärskare. envåldshärskare och bestämmer. Vi ska sammanfatta kupongen i alla fall. Då blir det som följer. I avdelning 1, hästarna 2, 5, 6 och 11. Så har vi då potentiellt spikförslag i nummer 8, Holy Moses Miraz i andra avdelningen. Tredje avdelningen, hästarna 3, 5, 6, 12. Fjärde avdelningen, hästarna 1, 6, 9, 10. Och i femte avdelningen då, tänkbart singelsträck på 8, Blumen Indal. Sjätte avdelningen, hästarna 1, 2, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 15. Och så avslutar vi då med spik på nummer 1, Francesco Z. Och då landar vi på 1640 rader, 320 kronor, lite mindre system än normalt sett. Du brukar ju ligga på runt 4000 rader ungefär på 200 kronors systemet, så att du har ju gott om utrymme och det kommer, vi kan väl säga det, att det kommer ju gardera någon av de två spikförslagen vi har här och eventuellt kanske fylla på med någon häst med någon övrig sans och så vidare. Men så ser grundtanken ut i alla fall och som sagt in här och ni hittar den där blir det. Där hittar ni alla andelar. Så det är bara in där och är ni sugna så hittar ni mig och Andreas på Twitch. twitch.tv/1X2SE. Från och med klockan 12 på lördag så in där och så kan ni vara med och påverka i chatten. Och nu är det sen Andreas att vi har en gäst här som har med Manfreds dotter att göra. När någonting är bra, då säger man tumme Tumme upp! upp. Och lycka till på lördag. Ha det bra. Hej!